Kanske inte farliga, men gorillan ser ut som om han skulle kunna äta Tarzan till frukost. På tal om frukost, är det inte lunch nu? Hörrni, tror ni inte att det vore rätt kul om vi hade ett eget zoo? Ja, då kunde du vara grisen. Det är ruttna potatis. Du ser faktiskt ut som en gris du äter hela tiden. Oh, det är ju så dum, fasen. Killar, sluta! Ett eget zoo är en jättebra idé. Sen bara att vi inte har några djur här. Det här är ingen djungel. Vi har inga vilda djur att fånga. Inga problem. Det är bara att låna några grannarnas husdjur. Och göra om den till lejon, tigrar och noshörningar alldeles själva. Det är jag med på, Buster. Gamla gossar, det är en toppen idé. Hallå där, det var min idé också. Förlåt mig, kompis. Jag skojade bara om det där med grisen. Okej, gänget. Alla som är med på att starta vårt eget zoo säger potatis! Vi gör ett zoo. Varför jag ska betala 50 öre för att se min egen hund Waldo? Waldo är ingen hund. Han är ett hemskt afrikanskt lejon. Verkligen? Då sa släpp in mig. Det enda problemet med det här zoot är att vi saknar en gorilla. Nej, nej. Det gör vi inte alls. Jag har den här. Hjälp! Hjälp! King Kong!
Teddy? Teddy! Teddy! Jag är inte din Teddy! Jag är Karl! Hjälp! Kom igen gänget! Efter dem! Dumme, jag har rot det. Dumme var aldrig i någon fara. De
enda som behövde räddas, det var ju du och jag, kompis. Vilket par! Potatis!